det här får du rätta mig om jag har fel, och den personen hade fått återberättat för sig då att det kan ha gått till så här. Det här är ganska roligt. Okay. Att du hade vid något tillfälle frågat, jag vet inte om det var vdn eller om någon annan beslutsfattare, internt i alla fall, det var ju ganska platt, sa du. Då du hade frågat, varför är vi inte på Malta? Och den personen hade svarat, ja, varför är vi inte det? Och sen så kort därefter så satt du på ett flyg och ja, så var du bara att sätta igång. Hallå allihopa och välkomna till ännu ett avsnitt av Loungepodden. Och det här avsnittet är ett avsnitt där vi träffar månadens säljare för tredje gången. Den här månaden är det en tjej som heter Diana Bude. Hon jobbar med försäljning på Nyheter 365 och det ska hon få berätta lite mer om. För er som inte har hört om månadens säljare på Sales Lounge tidigare, så är det så att jag en gång i månaden träffar en av landets främsta säljare inom en rad olika branscher och företag. Och jag intervjuar dem för att förstå deras framgångsfaktorer, vad de gör om dagarna, hur det är att jobba där. Och känner du någon som är riktigt duktig säljare där ute som har gjort någonting utöver det vanliga, så får du jättegärna mejla mig och tipsa mig på hello@saleslounge.com, eller så gå in på saleslounge.com/månadens-säljare, tror jag att det är, eller bara gå in på saleslounge.com så hittar ni dit. Sen så kan ni såklart följa oss på LinkedIn, Instagram och Facebook. Och tycker ni det här är superintressant så får ni även ge oss 5 stjärnor på Podcaster. Diana, tycker du att det var en bra inledning? Är du nöjd med den? Var det knaggligt? Ja, lite knaggligt, men nej, men jag tycker det är bra. Men i redigeringen kommer det låta skitbra. Super. Är det bra? Du, välkommen Diana Bude. Ja, men tack. Nyheter 365. Ja, precis. Ibland kallad N365. Ja, vi har alltid hetat Nyheter 365 från början när vi startade i Sverige, men 2016 så startade vi lite olika kontor ute i världen, så Nyheter 365 kan ju vara lite svåruttalat för vissa nationaliteter, så då bytte vi till N365 Group, men vi heter fortfarande Nyheter 365 i Sverige. Och svåruttalat, Bude. Bude, jag tycker inte det är jättesvårt. Nej, det var faktiskt lätt. Men när man bara läser det, när man inte har hört det tidigare, så jag vet inte. Det brukar inte vara många som säger fel. Så att, ja, det är väl då bara jag. Men jag sa ju rätt. Ja, du sa rätt. Men vad, är det svenskt eller Nej, någon annan bakgrund? Mina föräldrar är från Rumänien. Så att, jag är född och uppvuxen här, men det är här stammar därifrån. Okej, okay. Sverige möter Rumänien i VM. Vilka håller du på? Sverige. Föräldrarna då? Rumänien, tror jag. Okej. Okay. Kan ni sitta i samma rum när ni tittar? Ja, alltså jag, sport är jag inte jätte... Jag hörde liksom på det nästan. Det skulle komma. Men jag har varit på en fotbollsmatch i hela mitt liv. Beklaga sorgen. Ja. Nej, men fast det var ju också Sverige-Belgien 2016 i Nice. Så att det var en bra första match, tänkte jag. Och då slutade jag på topp också. Jag ska sluta irritera dig med fotbollsfrågor. Det är inte därför du är här. Men du är jäkligt duktig på någonting annat. Ja. Som är försäljning. Och du jobbar som medförsäljning på N365. Och jag sa säljare och det kanske inte är riktigt rätt. Och jag undrade vad titlarna var där. Och du får berätta gärna lite grann om bolaget. Vi, vad gör ni? Vi är ju inte ett väldigt titelstyrt bolag. Det är en väldigt platt organisation. Jag vet att jättemånga säger det, men det här är på riktigt. Det är jätteplatt. Man får väl typ bestämma sin egen titel nästan. Så att jag jobbar med försäljning och liksom, men jag jobbar egentligen mot alla våra olika geografiska områden. Och vi har kontor i Norge, Danmark, Finland, UK, Berlin och snart även New York. Och då fungerar det som en central funktion för alla länder. New York? Ska startas upp där eller? Mm. Ska du vara med i det på något sätt? Nej, jag du håller dig till Malta. Jag har ett annat mobilt kontor som jag tror vi kommer in på snart. Det kommer vi absolut göra. Lite av anledningen till varför du sitter där också. Mm. Och du har varit med och implementerat det, eller vad man ska säga. Det får du gärna berätta om alldeles strax. Men det är jättespännande och det är en väldigt spännande typ produkt ni säljer också. Men vi gör så här. Du får ju berätta. Vad är Nyheter 365? Vi har 2 olika verksamhetsområden. Det ena är Nyheter Advertising, där vi idag är störst i Sverige på det, men även då jobbar på andra marknader.
Och det andra affärsbenet är att vi driver Newsner och Sportbibeln och egentligen en mängd olika sajter på Facebook främst. Och där vi fokuserar på att ta fram material som skapar engagemang, vilket leder till organisk spridning. Så egentligen virala hits och liknande. Och för de som bara så här, kanske inte Newsner och vad heter det? Sportbibeln och sådär. Det är ju de här virala sidorna som du var inne på. Och det är ju sådana här som man ser när det kommer så här, tagga din polare som precis, är det här och det där. Det finns inte någon som inte har sett det i sitt flöde om man använder Facebook. Och där så säljer ni då marknadsföring? Ja, alltså det är, den delen är en redaktionell produkt, så där säljer vi marknadsföring, men det är mycket sponsorskap och liknande. Vi har liksom inte, vad ska man säga, vi har inga fasta paket i någonting vi gör, utan allting är väldigt skräddarsytt för att hitta unika lösningar till respektive kund, vare sig, eller det spelar ingen roll vilken bransch det avser. Just på liksom, just den sportbibeln-delen så arbetar vi lite annorlunda jämfört med Native. Men det är mycket branded content och liknande. Och Native, när du säger det, vad innebär det? Native advertising är vad jag brukar kalla för relationellt inspirerande annonsering. Alltså det är egentligen inte så svårt, fast det är också komplext, för att vi har inga färdiga saker. Det är svårt att förklara för någon som aldrig har vet vad det är. Vår expertis ligger i att producera och optimera innehåll. Det här innehållet kan se ut på många olika sätt, men det är väldigt, väldigt vanligt, speciellt digitalt, att det är artiklar som är skrivna och kundens vägnar, annonsmärkta allting, men där vi lyfter deras erbjudande eller varumärke, och beroende på vad deras KPI är så försöker vi uppnå det. Och eftersom vi är väldigt datadrivna i allting vi gör, så jobbar vi också med väldigt stor del konverteringsdrivna kunder som har kortsiktiga mål, samtidigt som man tittar på de långsiktiga. Och jag blev tipsad om dig. Är det okej om jag läser upp lite vad som stod då? Då fick jag att Diana Bude jobbar i huvudsak med våra betting- och kasinokunder och säljer in native-kampanjer som går digitalt och i offline-medier, print plus radio då. Säljer in kampanjer globalt och har kampanjer som går i allt från Sverige, Tyskland, Norden, Storbritannien och Kanada. Och du ägnar då 50% ungefär, 50% av din tid på Malta och 50% i Sverige. Väldigt strukturerad, driven och otroligt kompetent projektledare. Det har jag fetmarkerat, för det ska vi komma in på. Som bemästrar konsten att hålla en tajt relation till sina kunder, utveckla affärer och finner tid till att utveckla sin kundportfölj genom att addera nya kunder. Ja, vad stämmer fint. Det? Ja, det tycker jag. Det var en bra förklaring. Ja, ja, men det stämmer. Jag jobbar halvtid nere på Malta. Och halvtid i praktiken innebär det ungefär 10 dagar per månad. Så befinner jag mig nere på plats. Och har gjort det sedan i januari 2017. Jag tänker så här, berätta lite grann om dig själv och hur du kom hit. Och sen så tänker jag att vi går in på just den biten. Mm. För det är väldigt intressant. Hur jag kom hit till podden eller hur jag kom hit där? Nej, inte hur du kom hit till podden. Jag hörde att, vad var det, ettan gick inte så du fick gå från Stureplan, eller? Ja, men precis. Det gick hela vägen. Men det är bra, det är vardagsmotion. Nej, jag tänker om du kan berätta lite grann vad du gjort tidigare, hur du kom in på karriärbanans försäljning överhuvudtaget. Är du född i Stockholm? Nej, jag är född i uppvuxen i en väldigt, väldigt liten ort som heter Diö, som ligger strax utanför Älmhult. Och där är jag uppvuxen och pluggade i Växjö innan jag flyttade upp hit egentligen direkt efter gymnasiet. Vad pluggade du i gymnasiet? Jag pluggade IT-media på en gymnasiet som nu har konkursat. Så att och efter det, hur började du med försäljningar? Ja, alltså det är en intressant fråga. Jag vet ju när jag fick mitt första säljjobb. Men vad gjorde du direkt efter gymnasiet? Ja, men precis. Alltså jag har jobbat sen jag var jätteung. Jag jobbade även i gymnasiet, jag hade så här 4 extra jobb sista året i gymnasiet. Jag har liksom gillat att jobba, men hade väl nog aldrig sett mig själv som en säljare. Så jag flyttade upp till Stockholm 2007. Nej, men så kom jag upp hit och sen så, jag vet inte, som var alla fått kundtjänstjobb och liksom började jobba. Jag har väl alltid varit lite otålig, så jag höll på med administration och grejer. Jag visste liksom inte riktigt vad jag ville göra. Flyttade till London i 1,5 år också. Grejen är så här, folk har alltid sagt till mig, du borde bli säljare, Diana, för du är så här och så här. Och jag hade väl en bild av vad en säljare var. Den här typiska ringa och kränga på telefon. Och jag bara, nej, det där är inte jag. Men jag tror att det kommer lite ifrån att, alltså jag är nog egentligen själv rätt svårsåld till. Men när jag väl tycker om en produkt, en tjänst eller liknande, då är ju
typ den bästa ambassadören man kan ha. Jag berättar det till alla och säljer in det omedvetet. Och jag tror att den egenskapen var det väl det som folk oftast kände igen. Fan, vilken press att leverera på Loungepodden då. Då får du ju sälja in det sen då. Ja, men precis. Det har inte övertygat mig. Nej, det förstår jag. men så skulle jag flytta hem från London då och hade inget jobb. Och så hade jag en tjejkompis faktiskt som jobbade på den tiden som kam på Expressen. Så jag frågade henne, så här, men du, kan inte du berätta vad gör du egentligen? Vad går ditt jobb ut på? För jag förstod inte. Så berättade hon väl lite kort och så tänkte jag, men jag testar väl att söka lite sådana tjänster när jag kom tillbaka. Och så fick jag jobb på IDG. Jag vet inte om folk känner till det, men det är ett mediehus är väldigt inriktat på sig, titlar och teknik och liknande. Så typiskt innesäljarjobb egentligen, men jag jobbar på en sajt som heter Upphandling 24 som vilket riktar in sig på så här offentlig sektor, och jag sålde platsannonser där. På telefon? Ja, det gick jättebra. Jag nådde resultat så där, men jag tyckte det var skittråkigt. Jag var så här, jag var helt övertygad, men nej, det här var det jag sa, jag ska inte vara säljare liksom. Det var skit. Men sen så var det någon chef där på företaget som såg något och jag sa upp mig, men han övertygade mig att stanna kvar. Så då började jag egentligen med den här traditionella B2B-försäljningen. Och sen så var jag totalt i 4 år hos den arbetsgivaren. Med goda resultat, där du har blivit allt ifrån så här årets prestation till månadens säljare och allt möjligt. Ja, men precis. Det gick väldigt, väldigt bra där. Trots det tycker du var tråkigt? Nej, alltså jag tyckte det var tråkigt med den här platsannonsförsäljningen som var liksom, ja men du får inte träffa folk. Jag gillar ju relationer, jag gillar att träffa människor, jag gillar så här nya intryck. Och det får man inte över telefon. Det är nog därför jag inte gillar att sälja över telefon idag heller. Utan jag tycker man ska ses och liksom lära känna varandra. Det är då det oftast blir bäst. Och det var det jag fick sen när då jag bytte tjänst egentligen inom koncernen. Då tyckte jag att det var skitroligt. Det var extremt mycket utmaningar. Jag tror att det hade jag nog missat eller saknat jag tidigare roller innan jag började med försäljning. För att efter ett halvår så var jag liksom, då kunde jag oftast det man skulle kunna typ när man satt med administration och liknande. Vad var det för typer av andra jobb du hade innan? Ja, alltså typ så här back office, finans, alltså den typen, för jag gillar ju ändå siffror liksom. Väldigt mycket relationer med människor. Ja, nej, men det var ingen relation med människor, men det var lite siffror där. Men så det förhöll ju inte. Men i alla fall sen bytte jag, då kände jag så här, fan vad kul det här är. Det här är jätteroligt. Jag gillar liksom att träffa folk. Och när dina vänner sa så här, du borde bli säljare Diana, du är ju så här och så här. Vad är så här och så här? Ja, men jag tror det oftast var när jag försökte sälja på dem någonting som jag tyckte var skitbra liksom. De köpte ju oftast, alltså jag sålde ju inte, men ja. Är du den som tar täten i ett kompisgäng liksom, som får din vilja igenom? Ja, fast alltså jag är nog inte, jag försöker inte vara liksom att jag ska bestämma på något sätt. Däremot är jag extremt actiontagande, så att jag ser till att saker och ting händer. Är vi ute och reser, då är ju reseledare och liksom, ja, typiska sådana saker. Tokröd, sådär. Nej, jag har gjort sådana undersökningar. Jag är mest gul och lite röd. Mm. Och väldigt mycket blå också då, eller? Med tanke på att du gillar data. Nej, jag har en ambulerande blå, så den kan komma fram om det behövs. Ingen grönt? Nej, ingen grön alls. Och vi pratar om, det heter diskanalysen, ja. Pratar vi om nu. Intressant story hur du kom in i försäljningen då. Och sen så från IDG så bytte du till Nyheter 365. Jag var ett halvår egentligen på Schibsted. Vilken del av Schibsted? På webtraffic. Men det var nog inte riktigt min grej. Där kände jag gillar, det har jag också insett ju nu ju äldre är, att jag gillar nog hellre mindre organisationer än stora liksom bjässar. För man är oftast mer fri. Och frihet för mig är extremt viktigt. Det är då jag trivs som bäst liksom, när jag själv kan ta besluten om vad som är viktigt och inte, och liksom lägga mig i de grejerna som jag tycker behövs och inte behövs och så. När jag frågade lite grann om dig så fick jag också en grej som är superintressant, att du är väldigt bra på att komma med idéer. Men också att du startar upp dem utan att liksom klaga eller förvänta dig att någon annan ska göra det, och driver igenom projekten med överprestation. Så att du kommer med idéer och kör all in. Så att du är någon form av intraprenör, som det kallas. Intressant, jag har nog aldrig tänkt på det själv. Men ja, det stämmer ju. Det kanske kommer lite från att så här, saker och ting blir inte gjort om man inte gör det själv. Nej, om man litar på massa andra folk så kanske det blir fel. Ja, men jag litar ju absolut allra mest på mig själv. Jag fattar. Och det är också nästa grej som är intressant, att du inte har tänkt på det på dig själv på det sättet. Det jag har märkt, de som är praktiker ofta
kan ha svårt att förstå själva vad deras egna framgångsfaktorer är också. Ja, men jag är bara mig själv. Ja, det, ja. Jag vet ju inget annat. Nej, du har aldrig varit någon annan. Nej, precis. Fan vad tråkigt. Ja. Men jag är rätt nöjd ändå. Ja, du är det. Du klarar det ändå. Ja, jag känner det. Ja, men då tyckte du att det var lite för stor koncern och lite för mycket tyglar. Så du switchade då till nyheter 365. Ja, som sagt, det var där väldigt, väldigt kort. Och sen så bytte jag till nyheter 365 i slutet av 2014. Och sen har jag varit där sen dess egentligen. Sen har jag gjort en... liksom en resa internt också på 9365 och hur vi har utvecklats. Vi var ju, jag kom in som egentligen första säljaren där som skulle bygga upp säljorganisationen och hur vi skulle positionera oss på marknaden och liknande. Mycket då givetvis mot svenska kunder och byråer och liknande. Hur många är ni nu? Lite oklart, jag tror vi är typ 75. Men du är fortfarande dig själv? Jag är fortfarande mig själv. Och säljorganisationen, hörde jag att ni är 5 plus en säljchef som är säljande, eller? Nej, eller alltså vi har ju lite splittat egentligen. Jag tror i Sverige kan det nog vara 5 plus en försäljningschef som har hand om det svenska teamet. Sen så har vi ju lokala säljare i Norge, Danmark, Finland, UK och Berlin på alla de orterna. Och sen så jobbar jag egentligen centralt mot alla kontor som vi har. Jag ska se till att utöka egentligen vår internationella affär och ökat intäkterna till alla länder som vi jobbar med. Ensam? Nej, det är väl lite, det är väl lite gemensamt. Men men du är ångloket i det, eller? Ja, men jag är ångloket när det gäller spelbolagen. Ah, okej. Okay. All right. Ah, då hänger jag med. Och då kan vi väl gå in på det då. Mm. Vad är ditt uppdrag? Mitt uppdrag? Nej, men jag... sen januari 2017 så är jag halvtid nere på Malta. I praktiken innebär det ungefär 10 dagar per månad. Och vi har väl aldrig haft någon, som bolag har vi jobbat med spelbolag sen start i olika stora omfattning. Men nu egentligen så, det vi gjorde i januari var att jag flyttar ner dit halvtid för att vi ska ha en lokal närvaro kontinuerligt. För att gå in på vad du gör nu och ditt uppdrag, så vill jag bara berätta lite grann när jag frågade runt ännu mer kring dig. Då fick jag det här citatet: mäktigt att starta upp ett projekt och vara med och starta upp ett projekt, det får du berätta lite grann hur det gick till, men på Malta utan direktiv och guidelines runt 2016-2017 årsskiftet där. Det här får du rätta mig om jag har fel, och den personen hade fått återberättat för sig då att det kan ha gått till så här. Det här är ganska roligt. Okay. Att du hade vid något tillfälle frågat, jag vet inte om det var vdn eller om någon annan beslutsfattare, internt i alla fall, det var ju ganska platt sa du, då du hade frågat, varför är vi inte på Malta? Och den personen hade svarat, ja, varför är vi inte det? Och sen så kort därefter så satt du på ett flyg och ja, så var du bara att sätta igång. Ja, men ungefär så var det i alla fall. Grejen, vi hade tidigare det året och startat upp en massa andra kontor. Och sen, jag vet att det här var i alla fall på hösten, det var inte jättevarmt ute. Och så säger väl jag på skämt att så här, till våran vd att men ska vi inte starta upp ett kontor på Malta, för jag är den första anmälde mig frivillig. Varav hans svar är ja, men vill du? Och jag var väl lite ställd, för jag tänkte inte att han skulle liksom hugga på den. Men det gjorde han. Så jag var nere första gången i november 2016 för att känna och klämma lite på ön. Jag hade aldrig varit där. Och se om jag verkligen ville göra det. Vilket jag bestämde att jag ville. Det är kul miljö där nere tycker jag. Så jag fick inte mer direktiv än att jag kör liksom. Lista ut det. Och, så jag bokade mina första biljetter och åkte ner i mitten av januari. Var extremt ensamt i början innan du kände någon. Jag kände inte en kotte på Malta. Hade du haft kontakt med marknadschef och vd där nere i alla fall? Nej, alltså, jag hade inte riktigt jobbat mot den branschen så mycket. Utan, men jag tyckte att det skulle vara skitkul. Det är en helt ny utmaning. Ingen har gjort det förut och nu ska jag greja det här. Och det är klart att det ger en viss, liksom, skapar en viss rädsla inom sig, men jag tror att i sådana tillfällen så ska man bara kämpa igenom det, för att det är då det blir riktigt bra. Det är då man utvecklas, eller? Ja, men precis. Men hur kändes det liksom? Alltså vi startar upp där nere. Ja. Och det har ni ju aldrig gjort förut. Mm. Så vart börjar du? Vart jag börjar? Ja, nej, men jag börjar med att boka mina biljetter, höll på att säga. Men sen så satte jag igång. Jag vet att jag tog kontakt med liksom alla som vi hade jobbat med, och då kunde det vara vissa kunder att vi har jobbat med dem i Sverige, men vi har inte jobbat med dem i Tyskland eller i Norge eller
UK. Och då egentligen försökte få kontakt med kontaktpersoner för olika typer av geografiska områden. Och sen kontaktade jag dem och bokade upp möten och åkte ner. Okay. Jag vet inte, det var inte så, alltså det är klart nu i efterhand är det lätt att säga, nej men det var inte så svårt liksom. Men det är klart att det är jobbigt. Ja, men när du satt på flyget där, bara, vad fan gör jag? Tyckte vad gör det var jobbigt. Jag, alltså så här, jag är ju en extremt social person och jag gillar att träffa människor. Det är klart, jag gillar också att vara ensam ibland. Men det är tuffare att vara ensam om du inte har valt det. Och att åka till ett främmande land och vara där själv och inte känna någon, då är du ju ensam för att du inte kan dra för det liksom. Och verkligen börja på noll alltså. Ja, men jag vet inte, jag tyckte det var skitroligt. Och den ön, jag har nog aldrig varit med om det tidigare, men alla människor där är så extremt inbjudande för att alla sitter lite i samma båt. Folk kommer och går och flyttar fram och tillbaka, och till skillnad från kanske andra städer i Sverige så är man i alla fall där väldigt mån om att hela tiden uppdatera sin kompiskrets liksom, med vilka man umgås med. Och det var också nästa grej då, som en person sa, att du är kanske den duktigaste på att bygga relationer som den personen har sett. Och drog en historia om när den personen är med dig på sambesök och ni går på typ mediebyråer och sånt där, då känns det som att du har kommit hem och alla kommer och bara, hej Diana, hur är läget? Alla. Och hur bygger du så jäkla bra relationer? Du tycker ju om att göra det. Ja, alltså grejen är så här, det här är ju kanske jättetråkigt att säga så här bara, men jag har ingen taktik. Jättetråkigt. Nej, men jag har ingen taktik, utan jag är bara mig själv. Och det har visat sig funka. Jag tycker om att hänga med människor. Vad tror du det är som gör det då? Hur är du när du gör det själv? Jag vill gärna tro att jag är väldigt rolig och öppen. Det kan jag inte tyga på. Ja, men vad härligt. Nej, men så tror jag bjuder nog rätt mycket på mig själv. Jag tar ju kontakt också med människorna, så att jag sitter inte passiv och försöker få någon annan att bygga relationer, utan jag tar tag i det på själv på en gång. Orädd eller? Ja, men det är inte jättemycket. Eller klart, alla är ju rädda liksom, men i sådana sammanhang så är jag nog inte det. Nej. Men du känns av den här korta tiden, så känns det lite som att du är väldigt mycket dig själv, och liksom det spelar inte så stor roll om vad andra tycker och tänker egentligen, på ett skönt sätt. Ja, jo, men det skulle jag vilja säga. Men det är klart, alla tänker väl vad folk tycker och tänker om dem, men jag tror inte det ska diktera ditt beteende. Så länge du visar respekt för alla människor så brukar det gå bra. Jag vet inte, sen så prioriterar jag. Jag tycker ju liksom, för mig, det jag också tror som kanske kan vara en grej i det här, det är att många vill ju gärna sära på arbete och jobb. Eller förlåt, på arbete och fritid. Medans jag älskar ju när jobb och privat går ihop. Då tycker jag det är skitroligt att liksom du kan hänga med dem du är affär med, men, och tvärtom. Så då har jag också prioriterat att kanske liksom vistas i sådana miljöer. Där, och speciellt, jag tror i Sverige finns ju jättemycket sådana grejer man kan gå på. Liksom mingel och sådana saker. Men på Malta handlar det ju mer om att där hänger ju folk tillsammans. Oavsett om du är konkurrent eller inte. Jag vet inte, jag tycker det är väldigt fint och jag gillar det. Tror du det här kan vara nyckeln? Och du satte nog huvudet på spiken, eftersom att den här personen sa exakt samma sak. Att du är väldigt duktig på att göra kultur av ditt arbete. Att du är dig själv i alla sammanhang och gärna blir vänner med dina kunder. Ja, men jag är såhär, jag gillar att hitta människor jag tycker om. Alltså, det är väl klart, det är inte så att jag sitter och umgås med alla människor jag jobbar med. Men om jag hittar personer som jag tycker om och känner så här, men fan, det här är en bra människa, den har gått jättär liksom, rolig och vad det kan vara. Då vill jag gärna ta in dem i mitt liv, oavsett om det är kund eller inte, eller oavsett om de skulle köpa eller inte köpa liksom. Så det finns återigen inga baktankar på det. Det är klart att det i slutändan säkert gynnar mig, det tror jag att jag har gjort. Men hur gör du då när du blir vän med en kund och sen ska du gå in i en förhandling ett år senare liksom? Däremot är det en sån här grej att även om jag träffar folk som jag arbetar med privat, så pratar jag ju inte business med dem privat, utan det sköter vi på jobbet. Och sen har vi kul liksom. Men jag tycker inte att det stör liksom. Jag tror snarare det gynnar. De litar på mig och jag litar på dem. Alltså det finns en gemensam respekt istället. Bara för att avsluta liksom Malta-grejen. Mm. Hur, jag vet inte om vi kom till kärnan av det liksom, men hur gjorde du? Du började med att flyga dit, boka upp några möten, gick på de mötena och Åkte hem, åkte tillbaka. Ja. Men ni har inga fysiskt liksom, kontor? Utan nej, alltså det var lite upp till mig. Det är klart att jag kunde skaffa mig en kontorsplats, men det var inte nödvändigt för mig. Det hade snarare varit en extra liksom, börda. Ja, att
För behovet utav ett kontor kan jag tycka det är att träffa människor, alternativt att liksom ha nära kontakt till dina kollegor. Men i det här fallet så träffar jag ju människorna, och kontakt med mina kollegor måste ju oavsett ske via telefon eller mejl eller liknande under den tiden jag på Malta. Så att jag brukar säga att jag har ett mobilt kontor, så nu är mobila Malta-kontoret på Clarion Hotel Amarante. Snyggt, då fick vi in det också. Ja, men precis. Så att jag har liksom bara kört. Jag är inte en person som egentligen sätter upp så mycket planering. Jag sätter inte så A, B, C, D, E, F mål liksom, utan jag vet vad som ska göras. Jag vet typ hur jag ska ta mig dit, och sen kör jag bara och sen blir det bra liksom. Det är svårt att säga för att det är... Ja. Mycket magkänsla eller? Jag kör bara på magkänsla skulle jag säga nästan. Jag har extremt få sådana här säljknep som... Nej men alltså jag... Ja, som sagt, jag läser inte så här säljböcker och grejer där jag ska få massa tips på avslutsteknik och såna grejer, utan... Men du lyssnar på poddar såklart. Ja, men precis, jag lyssnar på den här podden. Jag tror bara att egentligen att jag... Men hur, när du hamnar i någon utmaning då, vad gör du då? Du har aldrig haft den? Nej, jag har aldrig haft en utmaning. Jo, det är klart att jag har haft det. Svår fråga. Alltså, ja, jag ställer bara svåra frågor. Jag vet. Det är klart, då går jag in i mig själv och liksom säger okay, hur ska jag få det här att lira eller funka eller vad det nu kan vara. Men sen så tror jag egentligen nyckeln i det där, det är bara ta action. För det är så lätt tror jag för folk att låsa sig och inte veta vad de ska göra, utan ja, men säg så här, du skulle tappa ett jätte, om vi tar det till yrket, du tappar en skitstor kund. Ja, men det är skittråkigt liksom, men låter jättebanalt nu, men det är väl bara att ta upp fler kontakter. Det är bland de bästa tipsen som har varit, alltså helt ärligt. Det är väl bara att ta upp fler kontakter. Ja. Enkelt. Är problemet? För det är liksom det som också jag fick när då, det var ju det jag tog upp tidigare i nomineringen. Det var det som stack ut bland många andra grejer, men att du är en otroligt kompetent projektledare som bemästrar konsten att hålla tajta relationer med dina kunder, utveckla affärer och även hitta tid att utveckla din kundportfölj genom att addera nya kunder. Men grejen är, jag tror att jag alltid haft den taktiken. Nu kanske det är en taktik. Det är mer en magkänsla jag har. Eller jag vill aldrig förlita mig på få valmöjligheter, utan speciellt i jobbet och liksom om jag har vissa mål jag ska uppnå, då ser jag till att, du vet, man kan bearbeta både de små och de stora liksom partnerskapen man har eller kunderna. För då säkerställer du någonstans din egen trygghet också. Och det tror jag är viktigt. Liksom det är jättemånga som jag vet sitter med, ja men du vet, 7 kunder för de har så här jättestora. Tappar du en utav dem och de sänker sin volym, då är det jättejobbigt. Då är det kört. Då tycker jag det är enklare att ha liksom en dröss och försöka göra så gott det kan. Men nu är inte jag någon superwoman här, så att nej men så att jag, det är klart att jag kan ju också ha svårt att hitta tiden till det. Så nu vi ska anställa en ny person faktiskt som ska ner till Malta med mig, vi ska köra här tillsammans. Så om det är någon som lyssnar som vill ha ett nytt jobb, så oj, är det bara att skicka in en ansökan till mig. Vad mailadress? diana.bud@9365.se. Snyggt, ni hörde det där. Tycker ni det här låter intressant och vill jobba med Diana? Mm, precis. Och eftersom att du startar upp den här lilla verksamheten i verksamheten, som inte är så liten då, och jag har hört att den har gett väldigt bra resultat också, vad har det utmynnat i något konkret? Jo, men målsättningen när vi började köra det här var ju att vi ska utöka den affären, plus att vi ska få in affärer till våra internationella kontor. Och det tycker jag kollade faktiskt upp, jag fick uppdrag av dig att kolla upp. Nej, men jag fick uppdrag av dig att kolla upp här, och som sagt, vi började förra året. Den procentuella ökningen från året innan var över 100%. Jag kan inte säga exakta budgeter, men 108% tror jag det landade på. Över det dubbla? Dubbling. Över det dubbla. I kunder eller i omsättning? Nettomarginal. Det är ju ännu bättre. Mm. Wow. Så mer eller mindre så har ditt lilla skämt... Närvaro lönar sig. Ja, det tar vi med oss. Ja. Men någonstans, ditt lilla skämt eller vad man ska kalla det för 2 år sedan har dubblat omsättningens nettomarginal. På den typen av kunder, yes. Coolt. Närvaro lönar sig. Ja, men alltså, jag tycker inte det vet ju alla liksom. Man kan ha närvaro på olika sätt liksom. Det behöver inte vara, men ta Malta som exempel. De som jobbar med de kunderna, de åker ner max 2 gånger per år. Och då går de ner i 2 dagar och så kör de all in och sen så åker de hem igen. Och det är ju klart att
är man där liksom varje månad och träffar personer, då är ju du omedvetet top of mind, vare sig de vill det eller inte. Jag vill vara den personen som våra kunder eller som bolag där nere kan komma och rådfråga. Vi har det här problemet, hur ska vi lösa det? Och där egentligen tror jag också en del i liksom varför jag lyckas. För det är klart att försäljning är ju... Jag prioriterar inte bara att nu ska jag ut och sälja det här och jag har ett mål redan. När jag kommer ut på ett möte så har inte jag ett mål på vad jag ska sälja. Utan jag tar in vad de har för behov och därefter så tar jag fram vad vi ska göra. Och fokuserar kanske inte så mycket heller på vad som är bra för mig här i stunden. Utan liksom gynna, alltså är det bättre för kunden att vi startar om ett halvår, då gör vi det. Alltså sådana saker, att ha den professionalismen, att inte låta sig styras utav din budget liksom. Ja, alltså sen så jag tror vår organisation är också lite annorlunda uppbyggd. Många har ju så här budgetar, vet, per månad, nu har det x kronor. Men vi har egentligen en budget och ett mål på året. Sen om det kommer in i... Vad är den då? Nej, men det tror jag inte jag kan säga. Men vi är ett privatägt bolag. Är det mer än 100 miljoner? Nej, men jag kommer inte besvara din fråga. Är det mindre än en miljon? Jag kommer inte besvara din fråga. Istället då för att fokusera på så här, ja, i oktober ska det vara skitmycket och sen i juli ska det inte vara någonting. Så har vi ett på året, för att då kan också personerna som har uppdraget att vara ute och prata med kunderna, behöver inte de styras utav att om inte han lägger pengarna nu så får inte jag min bonus och liknande grejer, utan ha ett långsiktigt tänk. Det tror jag är det viktiga egentligen också. Jag skulle säga så här, lyssna inte på chefen bara för att han säger att du ska sälja någonting, utan jag sälj det du tror är bäst liksom, för din kund, att de lyckas. För det blir det bra sen, då kommer de lita på dig på ett helt annat sätt. Du sa att du inte hade några riktigt bra tips, men det där var ju tre riktigt bra varianter. Lyssna på behovet, närvaro, var top of mind hela tiden och tänk långsiktigt. Ja. Och sen så tänker jag, du spenderar ju hälften av tiden på Malta och hälften av tiden i Sverige, mer eller mindre. Hur får du ihop allting och vad är det, positivt, negativt, vad händer? Nej, men jag känner många gånger att jag är överallt och ingenstans. Så att, det är klart att det är tufft och det är påfrestande att resa så mycket. Men det är också fantastiskt roligt. Och det är det som gör att jag fortfarande gör det. Har du byggt någon kontaktnät där nere? Ja, men precis. Alltså, det har varit jätteviktigt att jag har byggt. Alltså, och det var målet sen när jag skulle åka ner. Det var så här, jag måste bygga ett privatliv där. Med privata vänner och liksom folk jag kan hänga med. Så att det inte uppkänns som att jag är 2 veckor på jobb. Utan jag råkar bara jobba från det här kontoret nu. Och sen så jobbar jag från det här kontoret. Men i början så vet jag att jag försökte upprätthålla alla relationer överallt. Och det var jättejobbigt. Så att nu har jag väl satt en regel för mig själv. Att när jag är på Malta så umgås jag och snackar med mina Malta-kompisar. Och när jag är i Sverige så umgås jag och snackar med mina Sverige-kompisar. Så du stänger av helt när du är där nere? Ja, nej, men inte helt. Det är klart om någon hör av sig. Men nej, ja, jag tar inte, du blockar inte folk på Facebook då under tiden? Men jag tar kanske ett aktivt kontakt med folk för att snacka skit i Sverige när jag är där nere. Eller tvärtom. Och det är inte för att N365 säger att du inte ska använda data roaming eller någonting sånt där? Nej, du vet att det är free roaming i EU nu också. Visst att du skulle säga det. Men det här är ett skämt som plockat från 2015. Aha, nej, de... Nej, jag fattar. Men det som jag också tyckte, som jag fetmarkerade här, det stod kompetent projektledare, vilket jag förstår att du måste vara med tanke på att du har startat en business där nere som har då bringat jäkla massa framgångar. Du har fortfarande kunderna i Sverige. Hur jobbar du? Ja, jag tror också det den här personen refererar till säkert är i en vanlig säljroll, eller folk som jobbar med försäljning, så är det ofta så att du presenterar ett upplägg för en kund och sen så accepterar de och sen så är det klart. Sen så är det typ i medievärlden så är det Adobe som tar hand om det eller någon annan som löser att liksom det levereras. Men du behöver inte tänka på det, du kan gå vidare på nästa boll. Medan hos oss så börjar egentligen arbetet när så här, har vi kommit överens nu om att vi ska testa den här kampanjen här. Då börjar arbetet, för att då tar vi in, liksom, vi har ju ett helt produktionsgäng som jobbar och då sammansätter vi olika projektgrupper för att se till att leverera till den kampanjen eller den kunden som vi har. Och det som också blir nu, eftersom jag jobbar på en central roll där jag jobbar med alla olika länder, är ju att vissa av våra kunder, utan att nämna namn här, men då kanske vi jobbar med dem i Sverige, Norge, UK och Tyskland. Antingen kan det hos kunden vara en person som roddar alla de här marknaderna och sen så är vi jättemånga olika människor på olika marknader. Eller så har de olika personer då
som ansvarar för sin egen marknad. Men oavsett så måste vi internt hos oss prata ihop oss, för att kan vi utnyttja liksom det som går bra i Sverige, i Tyskland eller tvärtom, då ska vi göra det. Och där krävs ju en stor intern projektledare att liksom bara se till så här, levererar vi i takt, liksom, hur går resultaten, pratar vi med varandra, kan vi utveckla något nytt, kan vi prova det här, och se till att vi gör det bästa vi kan. Och det samtidigt som du också ska kanske tänka på förlängning och liksom hur ska vi jobba framåt och nya kunder och kunderna i Sverige som sagt. Hur många processer har du igång samtidigt då? Jag vet faktiskt ärligt talat inte, men det är... Alltså snackar vi 50 processer eller 5? Nej, jag tror snarare 25. Och det är många människor involverade. Som man tittar så här, när man jobbar med en kund eller kampanj, det kan vara allt ifrån att jag liksom jobbar med projekt och projektleder 2 personer i teamet till att liksom det är 15 personer som är involverade i en kampanj, en kund. Och, det är klart, och du är spindeln i nätet alltid? Jag är spindeln i nätet. Sen så liksom, jag behöver inte ha koll, jag behöver inte ha detaljkoll på liksom vad de skriver och hur de, för där har ju de sin expertis, men jag är spindeln i nätet och har övergripande koll för att vi, hur det går för oss. Och i slutändan är det ju ditt namn som står på det där avtalet som behöver stå till svars. Det är jätteintressant att du säger det. Det är en av mina grejer som en jag brukar tänka. Nej, men jag tror att det är också en sån här grej att jag, oavsett, jag har tänkt på det jättemånga år, att vad jag än gör i min yrkesroll så sätter jag alltid mitt personliga varumärke på spel. Skulle det vara så att vi liksom inte levererar en grej, det är klart att de tänker på 9365, men de tänker också på Diana Bude. Och den stämpel, alltså liksom, jag skulle inte vilja att det då går dåligt, så därför har jag, det gör ju att jag vill ha koll på allting vi gör. Det gör att jag vill se till att vi presterar och gör det absolut bästa vi kan göra för att uppnå de resultaten som krävs. Det där är ju jätteintressant, för det finns ju de som då, alltså, går åt helvete eller någonting, så säger du vet, min kollega kunde inte lösa det där, eller min, det där kunde inte göra det där, de dåliga säljarna så jag snackar om. Och jag pratar inte om en specifik person, så jag kan säga att den personen som gör det här är riktigt jäkla dålig. Men det skiljer ju de bästa från de sämsta, är att det spelar ingen roll vem som gör felet. Du är ju projektledaren. Du ja, har men ansvaret. Jag tror så här också, ta ansvar liksom. Som sagt, en av de mest intressanta grejerna som jag fick från då den här personen som tipsade om dig var det här då. Att du kommer på nya idéer, startar upp projekt själv och fullföljer dem och överträffar förväntningar. Och det är ju en entreprenör fast i ett bolag liksom. Mm. Och någonstans så måste det ju finnas en annan drivkraft än pengarna. Vad är drivkraften? Ja, den är jätteintressant. Sen kanske inte pengarna är tråkigt. Nej, heller. Jag tycker att det är skillnad. Att pengar är ju någonting som... Jag har alltid sagt så här att jag vet ju vad jag är värd på marknaden. Det är klart att jag ska ha det som jag anser att är rimligt. Men det är inte det som har varit min drivkraft någonsin. Utan drivkraften tror jag kommer snarare ifrån att jag vill överbevisa mig själv på något sätt. Jag har en jävligt stor vinnarskalle. Jag vill vara bäst. Jag vill... var viktig. Jag vill liksom, jag har såna, och det är det som driver mig snarare. Jag vill inte vara den som inte levererar, och jag vill vara den som levererar mest. Nu kommer en ganska tuff fråga. Kanske, jag vet inte. Jag har aldrig fått ett bra svar på det. Och jag undrar själv, för jag har samma, jag vill jättegärna vara bäst. Finns det något självändamål med att vara bäst? Vad är grejen? Ja, bra fråga. Jag vet. För det är ingen som man kunde svara på det. Både jag och du vill ju vara bäst. Varför? Ja, men alltså grejen är så här, vad bäst, alltså så här, för mig är det viktigt att vara bäst i det jag vill vara bäst i. Ja, för det första så här, sätt inte mig på en fotbollsplan, för då skiter jag i springa, för där vet jag att jag är. Eller fotbollsläktare tydligen också. Ja, precis. Ja. Men jag tror mer snarare så här, vad det kommer ifrån är kanske att de personer som oftast har det är de som sätter stor press på sig själva. Varför man sätter en stor press på sig, det kan inte jag svara på. Jag vet bara att jag gör det liksom. Att vara bäst kan vara så mycket olika saker. Vad innebär att vara bäst? Den frågan är intressant. Men för mig, det är väl nog i de segmenten och de delar som jag tror att jag har möjlighet att vara bäst i. Vara bäst är ju inte alltid, det kan vara säljresultat, men det kan vara att man bäst på projektledare. Men det kan vara pressen att så här, alltid vara där, alltid vara på topp, oavsett, alltid leverera. Och det har, tycker inte jag, det är inte sammankopplat bara med att så här, du har ett säljmål eller du har det här och det ska, utan att alltid leverera, vare sig det är mot dig som jag knappt känner eller mot min bästa vän, eller liksom vare sig det är tid, pengar eller liksom engagemang eller vad det nu kan vara. Bästa svaret jag har fått hittills. Jag har själv ingen svar på det.
ska ta hit en psykolog någon gång och fråga. Jag tror kanske att det kan vara att man känner ett ansvar gentemot sig själv ibland och gentemot andra ibland. Och är man bäst, då vet man att det här är fixat. Det är ganska lätt måttstock liksom. Ja, men jag är bara längst upp. Mm. Klart. Då vet man att man är klar. Jag tror det är en så här, det tar slut nu. Mm. Nu kan jag ta slut. För annars det finns inget slut på någonting egentligen. Så här, du kan projektleda hur mycket som helst. Du kan SEO-optimera en text hur mycket som helst. Du är aldrig klar. Men är du bäst, då klart. Nu kan jag gå vidare till nästa. Liksom. Men hamnar man någonstans där mitt emellan, då lämnar man det liksom lite oklart. Jag tror det kan vara så här, jag är klar-känsla. Ja, kanske. Jag känner mig aldrig klar. Det är för att du inte är bäst på allt än. Jo, men även när jag har liksom... Även om jag skulle vara klar nu med mina... Då är inte jag klar. Mm. Nej, jag är aldrig klar. Det där, vi går nästan in på någonting annat här. Nästa gång kommer du tillbaka, då döper vi det till filosofiavsnitt. Så pratar vi om det. Ja, jag gillar ju filosofera. Allra men bäst varför på, kan du inte fundera på det här? Ja, men nu är det så att jag ska köra bil idag så jag kan inte... Men jag filosoferar allra bäst så här 2:30 på natten efter några GTs liksom. Det är bra. Men nästa gång då, när du inte kör bil... Då kör vi några GT och sen filosoferar vi. Ja, fantastiskt. Varför vill vi vara bäst? Men någonting som jag hörde att du är väldigt bra på, om inte bäst också. Sista delen är som jag är väldigt intresserad av ditt säljarbete. Du är tydligen en väldigt, väldigt vass och extremt duktig i förhandlingar. Vad gör du rent konkret i en förhandling? Jag hörde om att du kan sitta i flera timmar med en Excel-fil och liksom ha koll på exakt all data för att veta vad du snackar om. Alltså jag tror bara så här, jag tror på ärlighet. Jag tror på att man ska liksom vara transparent och tydlig. Och det försöker jag alltid vara. Och det är ju klart att jag måste kunna motivera varför jag eller nej eller det ska vara så här mycket eller så här lite. Jag tror ju inte heller på att man ska liksom nedvärdera sig själv eller liksom bolaget man jobbar på bara så här. Ja, men rent krasst så tycker jag inte man ska vara, låter det här kanske hemskt, men för desperat i affären. Du ska inte bara så här, ja, det här är x kronor liksom. Jag kan hellre säga nej om jag inte tycker att det är en bra deal för båda parter. För det är väl ändå det liksom, jag ser snarare, jag vill att det ska synas så att när jag jobbar med liksom kunder som jag jobbar med, då är det ett partnerskap. Både vi och de ska gynnas av det här partnerskapet. Annars är det ingen idé. För att om vi inte gynnas tillräckligt mycket, då kommer inte vi kunna lägga ner det arbete som krävs för att de ska bli nöjda. Och om inte de är nöjda, då kommer inte vi ha kvar dem. Och de kunder jag jobbar med är ju extremt mycket always on. Alltså där vi, det behöver inte vara samma setup från månad till månad eller liksom under olika typer av årstider. Men någonstans har vi alltid en aktivitet och då måste det vara en långsiktig relation. Kan du känna ibland efteråt bara, fan, jag borde ha tagit i lite mer. Jag kanske la mig för lågt. Men jag brukar inte vara dålig på att ta betalt faktiskt. Right. Inga rabatter hos Diana? Nej, men alltså, för att förtydliga. Jag är inte, alltså, vi har ju en modell ofta som är liksom, vi har en fast procentsats så att det förändras inte. Men däremot brukar inte jag ha problem att faktiskt be om budget där. Om jag tycker att så här, jag vet ju vilka nivåer vi ska ligga på för att det ska vara vettigt. Men det är klart att jag också gör saker som jag kan ångra mig eller liksom att eftertänka. Men det händer inte så jätteofta längre mot när jag var ung. Men för att ställa en konkret fråga där. Man går in i en förhandling, man går fram och tillbaka och så går man någonstans där man nästan till båda parterna vet att ungefär där är vi överens. Och så går man ut därifrån, fast jag är inte riktigt nöjd. Vad gör man då? Ringer man tillbaka och bara, du, jag är ledsen om det verkar oseriöst, men jag är inte nöjd med det här. Det funkar liksom inte. Alltså återigen, jag tror på ärlighet liksom. Jag hade lätt kunnat säga så här, vet du vad, det här gick för fort. Vi måste göra om. En annan teori jag har, och det här gäller i allting, det handlar inte om försäljning, det handlar om relationer. Men om man visar sig mänsklig så kan inte andra gå till attack. Nej, men det är jättebra tips faktiskt. Och det sa också Sabina Andersdotter som var här, som är också lite känd i mediebranschen där, och sa hon att jag har märkt att många tror att jag är väldigt stark och liksom sådär, vilket jag är, men jag är också människa liksom, och har jag dåliga stunder då visar jag mina sårbara sidor, för det uppskattar människor, för alla har samma sak. Är det du menar då? Nej, men det jag tänker på där är att jag upplever som att många, kanske också mycket kvinnor liksom, men vill visa sig som starka och väldigt så här, inget kan krossa mig grejer, men
har du, alltså om du gör det för tydligt och för hårt, då kan det också uppfattas att du attackerar, vilket innebär att andra kommer gå till attack mot dig. Och det är väl den typiska så här, psykologgrejen, att om du vill liksom feedbacka så ska du berätta om hur du känner, inte om hur någon annan är. Och det gäller det allt, tycker jag. Att håll dig från ett jag-perspektiv. Och även så i förhandlingar. Vet du vad, jag har gjort jättefel. Alltså jag är ledsen. Men så här skulle vi behöva göra istället. Jättebra. Och du sa att du filosoferar väldigt bra sent på kvällarna. Det leder mig till när jag frågade, vad är Diana extra bra för? Berätta om något roligt. Och då sa hon att hon är bra på att skapa relationer och sådär. Den personen sa också att du har svart bälte i, nu citationstecken, man får aldrig gå hem, man får aldrig bli fullare än kunden och man får aldrig gå hem tidigare än kunden. Är du duktig på det? Ja, men jag gillar ju att festa lite, så det gör man ju ibland. Men alltså det där är egentligen inte mitt mantra från början. Nej, men att du har svart bälte i det. Ja, jo, men precis. Alltså jag tycker givetvis att man är rolig som alla andra, men jag har alltid kontroll, eller jag försöker i alla fall ha kontroll över mig själv och situationen. Och du går aldrig hem tidigare än kunden? Extremt få tillfällen. Ja, men vad, när du är på mingel då, vad föredrar du för dryck? Ja, men jag har en jättedille på GT. Då är vi bästisar redan nu. Vad är det för gin som föredras? Men jag håller på att experimentera lite här nu, men jag gillar ju Monkey 47. Okej, okay. Ja, jag ska prova. Jag tror jag har provat den förresten. Jo, det har jag. Ja, jag fick brukar ett tips. Apotekerflaska typ. Jag fick ett tips om Härnö. Härnö är jättebra. Hur dricker man den? För jag tror att den personen jag fick tips, det var förra månaden säljare faktiskt, Sara, som också var GT. Kanske är någon så här säljgrej då. Jag har också här teorin om att alla som dricker GT är psykopater, så jag vet inte om jag förstår jävlar. Ja, det stämmer i filmer typ. Men vet du vad, jag vet inte exakt vad den ska serveras med, det är lite olika. Men den är väldigt, väldigt god. Jag tänkte avsluta med några så här, några scenarion för att liksom dubbelkolla om du verkligen är så jäkla duktig som du säger och vad som är viktigast, privatlivet. Som jag säger. Eller om du är så jäkla duktig som alla andra säger. Ja. Tänk dig det här scenariot. Du är på flyget till Malta. Flygvärdinnan undrar vad du vill dricka till din uppvärmda chicken masala. Vad tar du då? Men jag tar ju en GT. Jag dricker GT till mat, till allting. Ja, du tar GT till en uppvärmd chicken masala. Chicken masala heter det så. Ja. All right. Tar du det till frukost? Nej, så jag har ju inte vana att dricka alkohol till frukost, men det händer ju ibland. Då kanske mer en sommartid, och kanske mer en Aperol Spritz till frukost. Och eftersom att de andra säger att du är en väldigt dedikerad säljare, så får jag testa dig med det här scenariot. Det är ett nätverksevent med din största kund på fredag, men din bästa vän fyller också år och vill bjuda in dig till sin fest. Det är 30-årsfest. Festen är i Sverige, kundmötet är på Malta. Vilken går du på? Kompisens fest. Även om du tappar hela affären? Nej, men jag lägger in den där. Jo, men nu lade du in en efterskott. Vet du vad, jag tror inte att jag skulle tappa hela affären. För om min kund respekterar mig tillräckligt mycket, då skulle de förstå varför jag måste vara hos min bästa kompis 30-årsfest. Det är sådär någon som inte gillar ramar skulle svara. Bäst. Jag gillar inte ramar. Bra svar. Men det har varit riktigt spännande att prata med dig om dina tips och så. Jag hoppas ni har fått ut lite bra tips i det här. Det tycker jag absolut. Superintressant. Vad händer framöver då? Nu kör du på, eller? Som vanligt. Ja, jag åker ner till Malta igen på torsdag. Okej. Okay. Så det är en vecka. Ja, det är då avsnittet kommer ut också. Mm, härligt. Då får du sitta och lyssna på dig själv på flyget. Vad tycker du? Nu har vi poddat en stund och du sa att när du väl tycker om någonting så blir du den bästa ambassadören. Ja, men jag sa också att jag är väldigt svårsåld. Ja, det sa du. Så kan jag tolka det som att det här inte var tillräckligt bra? Nej, nej, nej. Det är inte så du ska tolka det. Du ska tolka det som att du ska hemma marinera den här lite. Ja. Right. Och sen får jag se hur bra du har klippt ihop det här avsnittet, för det är det som avgör om du säljer in det eller inte. Det är det som avsnittet. All right. Du kan ju klippa som liksom, man vet ju, man har hört det här med hur folk klipper TV bland annat. Du kan ju klippa jättehemskt liksom. För att göra dig se för dum att skapa bra podd liksom. Nej, men förhoppningsvis så blir det så att du sitter på det där flyget, tycker att det här är riktigt spännande, och sen så söker du en ny kollega ju. Precis. diana.bude@nyheter365.se. Jobbet där nere är extremt självständigt, så jag behöver någon som är väldigt driven
kan jag vara självständigt och ta ansvar. Projektledarskap är jätte, liksom, viktigt i det här, för att de kommer också jobba på en central nivå för hela koncernen. Och är ni sugna på native annonsering eller någonting annat, så kan ni också höra det. Effektiv native annonsering. Vi är extremt datadrivna och skapar ROI till våra kunder. Snyggt. Men då tackar jag så jättemycket, Diana, och sen så ses vi nästa gång med en GT i handen då. Jättebra. Trevlig helg och ha en trevlig resa till Malta, så hörs vi. Tack, hej. Tack så mycket. Hej. Ciao. Hej.